befinner oss på den svenska västkusten för att försöka fånga pigvar. Det senaste året här så har pigvarfisket slått igenom på allvar här i Sverige. Och väldigt udda metod som används. Man ligger och söker av kanterna mellan 1 och 3 meters djup. Man ligger och söker på de här branterna där det är ålgräs och tång och gärna lite sten och grus. Där går pigvaren in och lägger sig. Och då kan man komma åt dem med hjälp av en vattenkikare. Man ligger och söker och tittar med hjälp av en vattenkikare. När man hittar en pigvar så lägger man ut en markör för att inte tappa bort den. Och efter det så lägger man båten i läge. Det blåser så kanske man får ankra så att båten kommer i rätt läge. Och är det stilla så kan man fiska utan ankare. Och de teknikerna som används, det är vertikalfiske. Man använder ett vertikalspö med en vertikaljig som man presenterar då framför pigvaren. Och vi har ju fått känslan att man måste komma ganska nära pigvaren för att den ska hugga. De är inte speciellt aktiva när de ligger där, utan det handlar om att presentera jiggen 10-20 cm framför huvudet på pigvaren, så kommer de upp och hugger då. De flesta använder sådana här vanliga vertikaljiggar. Men vi har faktiskt kommit fram till att det funkar ännu bättre med dropshot. Och problemet när du använder sådana här vanliga jigg är att den hänger rakt under spötoppen. De pendlar då båten fram och tillbaks. Så fiskar du liksom inte speciellt effektivt. Då försvinner jiggen bort ifrån det här området framför pigvaren där den hugger. Men har du istället ett dropshot-tackel, kan du placera det på precis rätt ställe. Och sen bara jobba med jiggen helt enkelt. Så den... Ja, du hela tiden har den i strike zone så att säga framför fisken. Och gärna släppa ner den på slaklinan och sen knycka upp den lite försiktigt. Det har visat sig att det funkar väldigt bra. Ganska kort avstånd mellan sänke och jigg. 25 cm någonting sånt där. 20-25 cm. Det har funkat mycket, mycket bättre än en vanlig vertikaljigg. Och det verkar också som att pigvarna har lättare för att få i sig den här dropshot-jiggen, eftersom det inte är någon viktbelastning på den, utan den suger in hela jiggen. Så det krokar bättre. Och just det här fisket är ju extremt spännande, för det är inte ofta man får uppleva och dels att se fisken man fiskar efter och dessutom då kunna se när den tar ditt agn. Så det är ju extremt spännande fiske att ligga och kika efter de här fiskarna och sen hitta en fisk och presentera agnet framför den och se när den suger i sig jiggen. Det är extremt spännande fiske. Och det blir inte mindre spännande när man vet att det finns pigvar på 4, 5 och kanske 6 kilo i området där. Vi får väl se om vi kan hitta någon.
Dropshot-jiggen tacklar vi med en liten stinger-trekrack också. Det är inte jätteviktigt för de större piggvarna, men de mindre piggvarna kan ibland hugga i skärten. Och har du inte den här lilla stinger-trekraken här bak så missar du en del fisk. Men de stora piggvarna inhalerar ofta hela jiggen, så det brukar inte vara några problem. Men jag rekommenderar att man har en liten stinger-trekrak, storlek 6 eller 8. För säkerhets skull så får man upp även de här mindre fiskarna på 1-1,5 kilo. Det gäller både dropshot-jiggen och vertikal-jiggen. Jag kör en liten trekrak där. Till vertikalfisket så ska det vara någon form av jigg med paddelskärt. Och jag har inte känslan att det spelar jättestor roll med färger och modeller. Vi har fått på alla möjliga färger när vi har provat. Kanske något inslag av lite perlemor vit färg, det känns hett, men vi har även fått på de här lite grällarjiggarna. Men det ska vara en jigg med en paddelskärt som rör sig när du fiskar den. Sen till dropshot-fisket så har vi också provat lite olika modeller och det verkar som det funkar lite blandat. Denna har ju varit helt fantastisk, megatisen. Den här stora skärten som böljar fint i vattnet. Piggvarn. 4,28 kilo. Den låg inne på knappt 2 meters djup. Och den gick på dropshot-jiggen så fort den kom i rätt läge framför käften på den, så small det stenhårt. Vi ska ta och släppa tillbaka den här fantastiska fisken nu. Thank you.
Bönfis. Thank you.